Sommarens bästa semestertips är att få vakna utvilad efter en god natts sömn. För mig betyder Kura en helt ny livskvalitet. Efter att jag har börjat använda Kura-täcket så har jag börjat känna mig lugnare och sover mycket bättre. Just nu 30% rabatt när du köper ditt Kura-täcke. Kura of Sweden, för att sömnen är så viktig.